Källsorteringen. Källsorteringen, den börjar i köket. När du har kramat ur din tepåse. Och sen ska välja var du ska lägga den. Ska den åka ner i komposten? Eller ska den åka med soporna till Norrköping? För mitt vidkommande så är det komposten som gäller. Äggskalen ska ju också ut i komposten. Och då släpper jag bara ner dem här i diskbaljan. Av de 500 kilorna som är vårt avfall per person så hamnar nog hälften utav hälften av vikten i hushållsavfallet. Och då är det våta hushållsavfallet som utgör merparten av det som är våra hushållssopor. Kanske är det så mycket som 100-200 kilo vatten som får åka med till sopförbränningen. Det vattnet tycker jag ska stanna på den egna fastigheten, i den egna komposten. Eller om man gör så att man utnyttjar hushållsavfallet för att göra biogas, så ska kommunen hämta det här avfallet gratis. Medan vi ska betala 10 kronor per kilo osorterade hushållssopor. Och för min del så kanske jag kan sträcka mig till att det då blir 50 kilo torra brännbara hushållsavfallsrester. 50 kilo per år och person. Inte 500 kilo. Det är på tok för mycket. ×10 kronor kilot. Det är 500 kronor. 500 kronor, det är ganska lagom avgift för osorterade sopor. ×50 gånger 10 kilo är ganska lagom för, vad säger du, 50 kronor gånger, nej, 50 kilo gånger 10 kronor, det blir 500 kronor i sopor per år.
500 kronor. Sen kan väl de då som struntar i källsorteringen betala 10 kronor gånger 500 kilo, det vill säga 5000. Kronor för sina sopor. Det är inte meningen att den som källsorterar ska subventionera de som slösar med våra ändliga resurser.